Ja, varmt välkommen till IG Börssnack. Vad ska vi prata om idag? Vi kommer köra en market update. Vi kommer prata likviditet. Vi kommer prata den kanske viktigaste inflationssiffran. Lite grann om dollarn, för det hänger ihop. Och så har vi en solig gäst. Bra rubriker. Då kör vi. Ja, Börssnack är programmet där vi diskuterar börsen och allt annat relevant som styr de finansiella marknaderna. Dagens avsnitt spelar in tisdagen den 14 februari. Stort tack till er som lyssnar och stort tack även till IG. IG har ju nyligen lanserat populära Bull & Bear-certifikat. Och numera kan man också handla om courtagefritt. Så där kan man gå in på ig.com för att läsa mer om det erbjudandet. Och det här är då man kan handla globala aktier, man kan handla valutapar, index och så vidare. Handeln pågår från klockan 8 på morgonen till 22.00 på kvällen. Courtagefritt då. Så att in på ig.com för att läsa mer där. All handel innebär såklart risk. Ja, i veckan så är det återigen USA inflationsdata på agendan. Vi är fortfarande mitt inne i rapportperioden, även om kanske majoriteten av bolagen har rapporterat. Men ja, inflationsdata, när det här sänds så har ju inflationsstatistiken redan publicerats. Precis, och man räknar med lite grann upp och på månadsbasis, men ner på årsbasis. Och det kan väl få lite reaktioner, men ja, vi får väl se vad det har blivit för resultat på det. Marknaden har ju reagerat väldigt mycket på KPI-data från USA senaste tiden. Mm. Just KPI-siffran tidigare har kanske inte varit jätteviktig, men senaste året så har den varit väldigt viktig för marknaden. Men det kommer ju komma en period där marknaden också kommer att tappa kanske lite fokus på den. Ja, och jag brukar säga att marknaden kan bara hålla en sak i huvudet i taget, och nu är det fokus på inflationen och snart är det någonting annat. Men börserna har ju varit väldigt starka. Och mycket av det här handlar ju om likviditet. Man ska ju handla med och inte mot centralbanker. Och nu förvisso då så går ju den amerikanska centralbanken och minskar sin balansräkning och kör quantitative tightening, att man åtstramar helt enkelt. Men det är många andra som inte gör det. Till exempel Bank of Japan. De tillför likviditet i systemet, vilket man kan se på en graf som vi har där nettot faktiskt är upp över noll då. Och det här är då några av de stora, Bank of England, Bank of Japan, Federal Reserve, ECB. Och nu tillförs då likviditet till marknaden. Och det här brukar vara positivt för börserna. Det som inte är med, det är den kinesiska centralbanken som de senaste 3 månaderna har tillfört 3,5 gånger mer likviditet än de senaste 2 åren tillsammans. Mm. Så att tar man med den så att säga, kinesiska volymen av nya pengar i ekonomin, så är det nu tillför centralbankerna net nya pengar, och det är därför börserna är starka som de är nu då. Just det. Det är lite tillfälliga faktorer. Därför att en siffra som jag tror blir mycket mer viktig framöver, det är den japanska inflationen. Och den har ju rakat i höjden, och med den här väldigt generösa penningpolitiken så blir det svårt för så att säga, centralbankerna att fortsätta bedriva den här, att hela tiden köpa på sig statsobligationer. De köper ju till och med ETF-er på aktiemarknaden. Så de värdepapperiserar egentligen hela det finansiella systemet, kan man säga. Det som är intressant på vad gäller det här då, man har ju jobbat med någonting som heter yield curve control, vilket innebär att de har bestämt sig för vad 10-årsräntan ska ge i avkastning. Och då köper man den obligationen för att då kunna kontrollera prisnivån på den. Och det kan man inte hålla på med för evigt då, utan med en inflation då på 4% så lider ju den japanska konsumenten rätt ordentligt av det här, så att säga, av den här situationen då. Och nu så är det ju så att Kuroda, som är centralbankschef och som då har varit initiativtagare till den här väldigt duvaktiga politiken, han kommer gå i pension. Och det kommer ske här nu nästa månad, och då har det varit så att man först utsåg en annan duva, men han tackar nej till jobbet, och istället så kommer då en akademiker som heter Kazuo Ueda
Så honom kommer vi höra mer om framöver. Och han är som sagt akademiker, så han skulle kunna ha en annan syn på hur man ska bedriva penningpolitiken. Säg då att de släpper den här yield curve control, att man då säger att marknaden får sköta prissättningen på 10-årsräntan. Då kommer räntorna stiga, då kommer yenen att stärkas och då kommer dollarn att tappa. Därför att ju högre avkastning du kan få på dina japanska obligationer som Japan, så kommer det vara mer attraktivt än att då köpa amerikanska papper. Och vi har redan sett den här strömmen av pengar, att man då plockar hem pengar från USA, vilket då innebär att man säljer amerikanska dollar. Så att nu händer det stora saker som man måste hålla lite koll på här framöver, och det ligger ganska nära i tiden. Det kanske inte blir en omedelbar förändring, men alla vet att japanska staten är väldigt skuldsatt, och med högre räntor så kommer ju då större delen av, eller en väldigt stor del av de, så att säga, skatteintäkter de tar in gå till att betala räntor. Så det här blir en jätteknivig situation. Så blir det så att man släpper yield curve control, så kommer vi få stora valutaflöden, och då skulle saker kunna gå sönder. Så det ska man vara lite observant på, tycker jag. Ja, det som är intressant är också att det är klart att Japan har ju kämpat i många, många år för att försöka få upp inflationen. Och nu har de fått upp den, och den är betydligt mycket högre än kanske de vill att den ska vara på, såklart. Men det jag tänker på, det är okej, om till och med Japan har problem med inflation, hur stort problem är inte då inflationen rent globalt? Så är det ju. Även om vi såklart sett toppen i USA, mycket baseffekter som gör att år över år tillväxttakten då faller tillbaka. Men jag är ju fortfarande av den åsikten att jag tror att räntor, inflationen kommer vara betydligt mycket högre rent strukturellt. Kommande 5 åren till exempel, vilket kommer sätta sin prägel på vilken typ av bolag som kommer att vara vinnare kommande åren. Och jag är inte riktigt av den uppfattningen och tror att den här strukturella tillväxten skulle kunna komma ner och bli anemisk igen då, precis som det var innan pandemin. Och det innebär att räntorna också kommer pressas tillbaka. Om vi tittar isolerat på dollarn, som vi visade en liten graf på, så har ju den fallit tillbaka och nu försökt regulera upp. Det som skulle tala för att den fortsätter att stärkas, det är ju att marknaden blir mer och mer, eller att de accepterar att Federal Reserve kommer hålla räntan hög under en lång tid. För man tror ju fortfarande på att man kommer att behöva sänka räntorna. Så att det här blir väldigt intressant att se här framöver vad som händer. Och det som är intressant med dollarn också, anledningen till att vi ser lättare förhållanden om man kollar på olika indikatorer för likviditet, det är ju då att dollarn har försvagats. Det är det som gör att vi ser de här metkrokarna i en del likviditetsindikatorer. Samtidigt som oljepriset är på fortsatt relativt låg nivå och volatiliteten på obligationsmarknaden. Mm. Om man kollar på exempel Move-index har ju kommit neråt, vilket också då har gynnat likviditeten. Mm. Men jag tänker också att vi kan, innan vi tar samtalet med veckans gäst, prata lite grann om just solenergi. Och jag tog med mig två olika grafer här. Den ena grafen till vänster, då har jag då slagit ihop, det är ett kompositindex, då har jag då slagit ihop en del bolag då inom solenergi i Norden. Och det vi kunde se efter pandemin. För det första så fick vi då både finanspolitiska och även penningpolitiska stimulanser. Det var en miljö, det var extrem risk på, och man gick långt ut på riskskalan. Vi hade en hype i den här typen av bolag efter pandemin. Sen fick vi en topp där, och sen efter den toppen så har många av de här aktierna gått väldigt, väldigt svagt och fortsatt att trenda neråt. Men tittar vi globalt, man kan till exempel titta på olika fonder eller på olika börshandlade ETF-er. Och där ser vi då att här har vi då en ETF med ticker TAN, vilket jag tycker är lite roligt. Då. Det finns många av de här ETF-erna som har lite lustiga tickers. Och det indexet har ju då betydligt mycket större globala bolag som är stora inom solenergi. Och där ser vi en konsolidering där många av de här aktierna har rört sig sidledes senaste tiden. Och där får vi se om vi bryter uppåt eller bryter neråt, vilket skulle vara lite vägledning i den kommande riktningen. Men det här är någonting som vi kommer fortsätta prata om idag.
Ja, det är mycket som händer uppe i skyn, Jonas. Det är ballonger. Solen börjar titta fram och på temat sol så har vi med oss en intressant gäst. Ja, och det är en fondförvaltare som heter Pascal Rocha som jag har träffat tidigare. Och han förvaltar fonden Active Solar. Så med de orden, welcome to Börssnack, Pascal Rocha. Glad to have you here. Thank you for having me. You manage the fund Active Solar, which is a fund specialized in investing in solar-related companies. What's the case for investing in solar PVs? Well, solar has become the leader of the energy transition. It accounted for 5% of world electricity generation last year and will be above 20% by 2030. It's also become the cheapest source of electricity without subsidies. So the growth of solar is driven by two long-term megatrends, one decarbonization and two energy independence. Right. How large would you say solar energy is of the entire energy sector? So last year it was 5% of global electricity production. But in Europe, in the EU, it was more, 7.3%. And in some countries, it was even above 10%, like the Netherlands, Greece, Hungary, Spain, and Germany. And we understand that this is a very important topic to a lot of countries. Which countries would you say have the fastest growth in this area? Well, currently the fastest growth is in Europe for obvious reasons with the war in Ukraine and the energy crisis. So we expect new solar installations in Europe to grow in the range of plus 70% this year. But you've got many other countries in the world with growth above 50%. If reaching net zero emissions by 2050, how big of a proportion will solar stand for you reckon, and what has been communicated so far? Well, if you look at the scenarios of the International Energy Agency, there's a scenario that's called net zero emission by 2050, and there you see that solar is going to become the number one source of electricity and reach as high as 37% of global electricity generation. If you look at other sources, you can as well find some scenarios where solar will be at least half of global electricity generation. But actually, there's no need to focus on 250, because the decarbonization of power generation is really happening now. And actually, the countries of G7 all set a target last year to reach 100% decarbonized electricity by 2035. So it means most industrialized countries will be net zero in terms of electricity generation in the next 10 to 15 years. Right. And how about the cost for solar panels? How have they developed, and what do you believe in the future? Well, the cost of electricity generated by solar was divided by 10 over the last decade. So it dropped roughly from $360 per megawatt hour to 36, meaning less than 4 cents per kilowatt hours without subsidies. So in most countries, it's already less than half the price of generating electricity with gas, or less than one third of the price of generating electricity with coal. If you look at sun and wind, it's not always optimal conditions, and there's a renewed interest in nuclear power. Will that be a threat to investing in solar, or will that be just added on to the energy mix, you think? I think it's not a threat at all. And the reason is because if... And only if, I mean, there is an actual expansion of nuclear capacities, according to announcement made by some politicians, well, there won't be any new megawatt hour generated before 2035. So you see, the time horizon is not the correct one. So nuclear is not going to help decarbonization and is not going to help energy independence. Plus, the fact that nuclear is very expensive, in the range of 5 to 6 times more expensive than solar. And if we talk about your fund,
what is the universe and what kind of companies do you invest in? Well, we invest worldwide, all across the value chain of solar photovoltaics. We look at companies generating at least half of revenues with solar. So it's a very pure fund. And currently our investment universe accounts for 90 listed companies in the world. Which geography has the most companies to invest in within your universe? It is China, with about more than half of all the companies. But if you look at our portfolio, we are cautious and very selective in terms of Chinese companies. So that's why you can see that we have a bit more than 30% invested in Chinese companies currently. I'm a little bit curious about your favorite companies in the portfolio right now, if you have any top picks that you can share with. Yeah, in general, I don't like to focus on specific names, but of course, you can have a look at our top five holdings, and I could name, for example, SolarEdge. That's an Israeli company. It's one of the leaders for manufacturing inverters. They've got a very good technology, a very high growth last year. They grew revenues plus 60% with excellent margins, and they sell half the products in the US, half in Europe, so they will take full advantage of the very high growth in Europe. I could also name LONGi Green Energy. It is a Chinese company. It is the largest producer of solar modules. But not only is it big, it is also a technology leader. And the growth is impressive, with plus 50% last year. What about the fund? Is it dark green? Absolutely. It's classified Article 9 SFDR. And the environmental objective of active solar, according to the taxonomy, is climate change mitigation. Okay. And if you want to read on this or find out more about the fund, where can you find it? And well, on which platform is the fund currently for a Swedish investor? Yeah, well, in respect of all legal documents, fact sheets, and AV, everything's available on fundinfo.com. And for investors who would like to trade our fund, it's available on all main platforms, including Alpcot, Futur, Movestic, and Nordnet. Well, that sounds great, Pascal. We'd like to thank you so much for inspiring us looking into the sun and hope you best of luck in future management of the fund. Thank you. Thank you very much. Thank you. Thank you. Ja, då rundar vi av med tittarfrågor och vi tittar in på Twitter här. Så har Simon Johansson ställt frågan, och det är nog du bäst att svara på. Hur brukar VIX röra sig i bull jämfört med bear market? Och vilka nivåer brukar det studsa på? Ja, intressant fråga. Tack för den. VIX-index, det är då den förväntade volatiliteten på breda USA-börsen, kan man säga, S&P 500. Om man mäter den i olika tidsperioder, med VIX, det är kommande 30 dagarna. Och det man kan säga kring också volatilitet, det är ju då att volatiliteten rör sig inte lika som aktier. Aktier har en tendens att trenda, medan volatiliteten, man brukar säga att den jämviktspendlar, min reversion. Den brukar liksom pendla sidledes, och så får vi vissa stora uppgångar, spikes. Då är in björnmarknaden, det var ökad riskaversion. Många som då vill skydda sina portföljer för nedgång, köper skydd. Då ökar den implicita, den förväntade volatiliteten, så får de här stora uppgångarna på volatilitet. Det jag brukar använda VIX-index till, använder till många olika saker. Men en sak, det är just, man får ju signaler när vi får de här uppgångarna. Och sen när vi kommer tillbaka, då ska vi komma tillbaka, och då är det en positiv signal för aktiemarknaden, för då när vi kommer tillbaka från ett väldigt överköpt läge på VIX, då är det positivt för aktier, brukar de stiga. En annan signal, det är om aktiemarknaden stiger samtidigt som VIX-index stiger.
då får vi en liten negativ signal där från en liten lokal toppmarknaden om både VIX-index och aktiemarknaden stiger tillsammans. Men kring nivåer i en bull market där marknaden stiger, då brukar VIX-index pendla på lite lägre nivåer. Sen i en bear market där lite högre volatilitet och på lite högre nivåer. Men det finns många olika sätt att använda VIX-index till, och det finns ju då implicit volatilitet även på ETF-er. Så man kan ju kolla på VIX-index på olika typer av ETF-er. Det kan vara sektor-ETF-er eller det kan vara faktorstilar som value eller growth. Det kan vara att man kollar på kanske tech-index eller andra typer av sektorer för att se då volatiliteten. Så det är ett intressant område. Intressant svar också. Och med de orden tycker jag att vi rundar av dagens sändning. De aktier och fonder som nämns här, inga köprekommendationer, det är inspiration för att du ska kunna berika ditt placerande. Vi hoppas att det går fantastiskt bra på börserna. Det har ju startat starkt här. Och vi tackar dig så hemskt mycket för att du tittar på oss. Stort tack, och stort tack till IG. Glöm inte att ladda ner IGs mobilapp för att ha koll på marknaden och handla de globala marknaderna. IG har också lanserat Bull & Bear-certifikat och numera så är de även courtagefria. Så gå gärna in på ig.com för att läsa mer där. Vi är tillbaka igen nästa vecka.